Runt om i världen dör varje dag 18 000 barn. Och med enkla medel skulle det här lätt kunna förebyggas. Här i Mauritanien där vi befinner oss just nu så finns det faktiskt barn som har överlevt på grund av UNICEFs fantastiska arbete. Gå in på unicef.se till gåvorköpen där du kan köpa vaccin, medicin och andra saker som barn behöver runt om i världen. Hörrni, tillsammans ska vi rädda varenda unge. Köp nu!